sitter på min säng i mitt ungkars womb och förbannar min mor att jag inte föddes dum. Min enda chans är att kunna få besked om att få komma till en weekend logoped, för jag kör en Porsche och jag lagar indisk mat, har Amelias alla sex tips i en databas. Men inte fasen spelar det någon roll när man låter som ett kolmordstroll. Är det så svårt att vara en Don Juan när man låter som ett barnprogram? Och det blir inget why när lampa är släckt om du har en ful dialekt. Take it, klasse! Äntligen! En näsflöjt i Talang 2009. Om du har en ful dialekt. Publiken verkar älska det. Dialekten var ju det starka här faktiskt. Det är en ser ut som man kunde vara med i någon popgrupp och någon annan ser ut som man är kriminell. Men jag tycker ni gjorde det bra faktiskt. Det hela går ju ut på att det ska vara lite bonnigt, men det är skönt. Någonstans så kändes det som att det dog iväg och inte kanske var helt 100% rent, men ändå, ja, ni gör det bra. Äntligen! En näsflöjt i Talang 2009. Det var Monty Python möter den lokala nyårsrevyn, och jag gillar verkligen de här melodislingorna som ni trasslar in er i, och deras gravalvare uttryck. Man beundrar att ni inte börjar skratta, och texten var ju vansinnigt rolig. Ja, vi röstar. Tack så mycket. Oj. Rackans var det blev svårt. Tyvärr räcker det inte den här gången. Har ni en annan accentfärg nästa gång? Det kan du ha om du vill. Då får du bli grön. Då näsflöjt lite mer.